Vad vi gör i kommissionen är ju att vi lägger fram förslag. Arbetsfördelningen mellan de tre för oss så kommissionen börjar arbetsveckan som består av ministrarna för miljöpolitik och det ansvariga för jordbruksfrågor och fiskefrågor och parlamentet alla beslut fattas gemensamt i länderna. Ja, klart killen behöver komma ut lite grann. Rolf Anneberg plöjer varje vecka genom en hektar skog i form av beredningar och mötesprotokoll, precis som det anstår en kommissionschef. Lugnet finner han på svenskägda Pierrepontbanan, en halvtimmas bilfärd från Bryssel. Anneberg själv är golfbiten nybörjare och han gillar Belgien som golfland. Det finns väldigt många golfbanor och det är ju inga avstånd i det här landet heller. Dessutom är säsongen lång. Vi spelade i till exempel i år första gången i år var den 3 januari. Det går att spela. Så det är ju nog ett golfland även om det är naturligtvis inte som att spela golf i Florida. Ah, det gick lite snett men det är okej. Pierrepont är en av 68 banor i ett Belgien som är känt för mycket men definitivt inte sina golfbanor. De flesta belgiska banorna kom till under det galna 80-talet men Pierrepont byggdes först 1992. Fördelen med en semester här nere är att du bor i en underbar miljö på klubben samtidigt som det är lätt att få starttid. Rolf Anneberg har nyligen blivit medlem och träning behövs om man ska kunna klä upp sina kollegor. Kommissionen har en golfklubb där det nu finns drygt 600 medlemmar. Vi spelar på olika banor runt omkring i Belgien och man tävlar bara. Och det är väldigt intressant för då får man träffa människor i helt andra sammanhang. Och i kommissionen, precis som överallt annars, är nätverk viktiga. Så det är viktigt att lära känna människor och det här är då en möjlighet att träffa folk. Men det är tävling så det är liksom inte bara skoj utan det är verkligen på allvar. Jag har kommit trea i en tävling. Det är den största framgången hittills. Tackar, tackar. Men du, nationalrätten är musslor med pommes frites och majonnäs. Ja, just det. Just det. Är det gott där? Det låter ju det är väldigt riktigt gott. Äckligt. Men... ja, man får ju, om man ska leva här länge, man ju dra in på pommes frites. Men musslorna kan man veta. Klubbhuset inbjuder till en trevlig stund. Och när man nu är i ölandet nummer ett så tvingas man ju nästan till att smaka lite öl. That size okay? Yeah. So middle size one. That's fine. I can handle a middle size one. Yes, I can move it, but I need a song. I can move. Det är ganska fantastiskt för att i Belgien har de lika många golfbanor som vi har ölsorter och faktiskt är det så att de har lika många ölsorter som vi har golfbanor i Sverige. Ungefär 450 stycken. Och nu tror jag att jag har testat nästan allihopa. Ami Fredo, ami Fredo, leve ton verre, leve ton verre, leve ton verre. Ami Fredo, ami Fredo, leve ton verre. Nu är Belgien inte bara öl, utan också underbar mat. Okej, nationalrätten lämnar väl en del övrigt att önska, men gastronomen kommer ändå inte att känna sig vilsen inne bland Bryssels mångsidiga restaurangutbud. Det märks onekligen att staden är internationell så det förslår. Här finns allt och lite till. Dessutom till smått oslagbara priser. Lika trevligt som det är i stadens centrum, lika händelsefattigt är det som Pierrepont-trakten är känd för. Slaget vid Waterloo.
Att ta sig upp de 226 trappstegen till Lion Hill är inte bara mödosamt. Väl uppe så ser du en gräsplätt som är föga underhållande, såvida du inte är krigshistoriker. Museet är inte mycket roligare det. Nej, tillbaka till golfbanan. Det finns faktiskt inga trähus i det här landet. Banorna i Belgien är uppdelade i två kategorier. Först kommer de kungliga banorna, sen kommer resten. Ravenstein är den kungligaste av kungar. Här har monarkerna lärt sig spelets grunder i över 100 år och banan är magnifik på alla sätt. Designen är lysande, inramningen minst sagt lyxig. Många av de implanterade träden är gåvor till kungafamiljen och en 18-hålsrond här är som ett besök i en botanisk trädgård. Ja, det enda som är lite jobbigt här är att de här vackra träden, de fröar av sig sådant. Eller? Nej, det är nog snö.